Då är det 5 minuter klunsning. Ja. Börja nu. Ja. 1, 2, 3. På trean. Ja. Ja. Så det, okay. Ja. 1, 2, 3. Då vann du en. Vill du satsa den? Ja, tack. 1, 2, 3. Då har du 2 ankor. 2 ankor. Då är frågan. Satsa dem. Båda ankorna satsa. Båda ankorna. 1, 2, 3. Nej, den tar jag inte den. Nej, och då förlorar du ankorna. Båda ankorna. Och då börjar de igen. 1, 2, 3. Då dubblar du den ankan. Då har du 3 ankor. Ja. Jag vill satsa 2 stycken ankor. Du sparar 2. Ja. Så har du i alla fall något. Då har jag ett valv här kan man säga. 1, 2, 3. Och där vann du... 2. Jag sparar dem. Men du måste satsa någonting. Så du får satsa 1, ja, eller 2, eller stanna. 1. Nej, jag stannar inte på 2. Du har ju så många och jag har bara... Jag har 20. Ja. Okay. Men någon kanske har 0. Det tror jag inte. Nej. Då har du totalt 6 ankor. Vi går in och satsar. 1, 2, 3. Men du kan inte ha lärt dig att jag alltid börjar med stenen. Det är faktiskt elakt. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det är som att man är inne i varandras huvud. Kom igen nu. Vill du fortsätta? Ja. 1, 2, 3. Haha! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vill du spela mera? 1,5 minut kvar. Ska man satsa högt? Nej. Satsar du 1 anka eller 2? Nu stannar jag. Stannar? På 2 ankor? Jag stannar på 2 ankor. Du kan ju satsa båda ankorna. Du har 1 minut och 20 sekunder. Nu övertalar du mig. Jag satsar båda ankorna. Båda ankorna. Nu dubblar jag. 1, 2, 3. Nej! Men nu börjar ju lite ditt fel. 1, 2, 3. Yes! 1, 2, 3. Ja! 1, 2, 3. Ja! 5 ankor, det är ganska bra. 1, 2, 3. Ja! Okej. Okay. Kör. 1, 2, 3. Nej, yes! 40 sekunder kvar. Okej. Okay. 1, 2, 3. Okej. Okay. Nej, jag är nöjd, jag stoppar. Sista, du stannar. Nej, jag stannar. 6 ankor. Och nu satsar alla. 7 ankor. 7 ankor. Du har 50 sekunder kvar. Ja. Du satsar 7 ankor ja. På ett bräde. Du kan dubbla och få 14. Ja. Mm. Ja. 1, 2, 3. Ja! Är det 14 ankor som är nu då? 3, 4, 5, 6, 7. Jag stannar. Stopp för dig. Stopp. 10 sekunder kvar. Vill du köra? Vill du satsa den? Du hinner en till. Vill du ja, satsa den? Kör! 1, 2, 3. Ja! Fick 2 ankor. 2 ankor. Bra jobbat. Vilken... Jag är helt slut. Vilken match. Jag är helt slut. Tack. Tack så mycket. Tack så bra. Ja, men då gick du lite bättre här. Susie, du var helt slut efteråt. Ja, fullständigt färdig. Faktiskt. Ja, ni var väldigt fokuserade. Ja, det är så roligt. Men ankjävelen tog en verkligen. Man ville inte att ankbanken skulle vinna. Man ville inte ge dem.